Det här är då alltså en produkt från Asus och inte en Wiimote om du nu skulle tro det. Utan detta är en del av i-serien. Den här heter i-Stick. Det finns inte att köpa just nu men kommer komma med till exempel i-boxer tänkt, deras lilla stationära i. I princip en spelkontroll från början och tilltänkt så mycket. Men det finns andra funktioner. Du kan till exempel använda den för att peka på skärmen. Du bara flyttar den här så flyttas också musen på skärmen. Möjligtvis kan det vara en ganska bra grej att ha till, om du kopplar datorn till tvn hemma. Sitter i soffan, använder den här som mus. Bara peka på tvn vad du ska göra och grejer. Men det roliga med dem är ju självklart i spelsammanhang. När man köper i-Stick så får man med ett litet paket med enklare spel som visar om på alla olika sätt du kan använda dem. Det är alltså två stycken olika jag håller i handen. Det är inte, som ni ser, så ser de inte likadana ut. Det är att man får en sån här med analog styrspak. Tillsammans med ett par knappar där fram och här bak. Sen får man en där du får ett styrkors i princip. Och samma knappar där framme och där. Som då används till olika grejer. Det är den här man använder för att peka på skärmen och liknande. Den här innehåller inte den tekniken. Så man skulle kunna säga att de kompletterar varandra lite grann för att använda till olika grejer i spel. Flytta gubben. Skjuta. De känns lite plastigare än Wiimoten och så, men ändå helt okej. Okay. Samma sak att använda den, att peka på skärmen och liknande, fungerar faktiskt hyfsat bra. Man skulle kunna tänka sig att det är lite svårt att hänga med, men rätt så schysst faktiskt. Knapparna känns bra och datorn reagerar så fort man trycker. Och tekniken de använder är radioteknik. Sånt som ganska många trådlösa möss- och tangentbord har. Så man kan inte förvänta sig att det är världens bästa räckvidd. Utan vi gick bort ungefär 4-5 meter från datorn och då började vi få lite problem om den tappade kontakten. Men det bör inte vara ett problem om det är så att du kopplar datorn till en projektor i ditt 10 meter stora rum. Men annars kan det vara en ganska trevlig grej. Vi väntar i alla fall och ser. Vi hoppas att de dyker upp i Sverige ganska snart.